klar? Ja. Filmer du? Ja. Så ja, nu det dagen her vi skulle spille fyra konserter. Og ja, først spiller vi noen konsert inni in i Jankrum som minner om Tortla, det. Lucky Records. Lucky Records, sa det da. Yes. Og så får du spille noen konsert i Jankrum som minner om, om Syskos, sa det. Jeg sitter Sjei for større tid, ja. Sjei for større tid. Geikeren. Geikeren, sa det da. Ta mest til Jakeren, liksom det som pappa Jaker. Ja, ja. Og annars det, så har vi det annars strutset vi, liksom, att få färter eller få gestorna och en gröja avtal via ett firma som ska löja upp en smätter till det som tar till rönnäkja nu. Till margin. Och det är margin vi ska bruka till, men det ska liksom ordnas ut det. Och Eitor, han lägger bara iväg vid ett morgon med att åtta något. Skriga och ge mig ord åt last det! Nu sitter du där, Pekar. Ha, kväsigt då? Finns man då nu? Ja. Okej, nu gängar vi mitt i bynen. Det kan man gå och säga. Och vi tar alla instrument i handen. Visst du hickar ett hin och nöjsne. Det är fullt av instrument i handen. Ja. Vi gänga mycket på innan här. Och nu får vi ett fastlagt första konsert. Och i Lucky Records. Och det här är faktiskt coolt. Vi anar faktiskt inte nästan med. Jag har faktiskt en gång. Jag har så kävat det här själv. Nej, alltså jag har faktiskt en gång att öja som är här. Vad är det här? Att vi kommer nu. Nej, vi kommer bara. Okej, så nu är det sådana här. Vi stannar inne här i en konsertsteg. Det är faktiskt en platt, en jättestor platt egentligen. Det är faktiskt cool. Och vi mötte faktiskt upp i Janne, där vi ska spela konsert. Och fast det är sådana här, Marius som är här i Larbus. Han visste inte hur jag skulle spela. Så säger han, ja, du ska spela klockan fyra, men vi lukkar klockan fem. Så det är ganska bäst att du bara stilla upp på ena vägen och så spelar du bara. Så ser jag att du skulle komma. Ja, för inte var det där vi kom. Så vi får bara spela in i en platt i andra lite. Ja, jag tror det är many mistakes within the small fraction of time. Dear God, help me being the person my dog thinks I am. Dear God. Vi stannar på en utanför Geikere och som är åkra nästa gig i kväll. Och vi har faktiskt funnit att det här är svacklig spelse. Extremt coolt. Helt exterior och det är top professionella. Sådana försäkare. Ja, kämpa försäkare, extremt goda tekniker och allt möjligt. Nu är det Sven för att äta. Gitarre? Ja. Nu får du höra. Det är faktiskt cool backstage. Det är faktiskt en rejäl cool. Hold it.
don't have, I'm not spirit.